Ja, hej hej och välkommen till min kanal, det är jag som är Figen och där är Battle Simulator. Tycker du om det här så glöm inte trycka tummen upp så tutar vi igång. Vad är jag sugen på idag? Jo, jag vill testa Legacy-updaten. Här har vi de här peasants. Jag bara, det är Dark Peasant. Ni bara, det är vanliga peasants. Banner Bearer. Och sen så kör vi en pike här. Bara för att se. Jag vill bara se, vad gör ni egentligen? Har ni något speciellt? Ni slåss bara. Det är gamla peasants bara. Det är Bosse och Lasses liksom husiner. Dodge! Och den där gör bara att... Hold position, va? Ja. Men jag tror faktiskt, om jag gör så här, jag ska bara testa. Att om vi tar dig, då kommer ni få lyfta där, eller? Hopp. Eller space. Stanna. Och gå. Okej. Okay. Stanna. Okej. Okay. Det som jag egentligen är mest sugen på. Är ju. Hallå. Tank. vi kör ett gäng. Ett gäng hobbitar så här. Jag måste bara få testa tanken. Fire. Så jävla slirig. Boom. Oh yeah. You can touch me. I am modern warfare. Bam. Det flyger hobbitar i lilla skogen. Vi kör över folk också. Ja då. Bam. Vad är det för nissar där? Det ser ut som typ amerikanska hjälmar. Det var en Abrams typ. Du sitter jättedum till. Du lär ha jättevarmt i stjärten. Och där ligger du. Men ja, jag gillar den. Vi gör så här då. En tank battle. Det måste vi göra. 5 mot 5. 1, 2, 3, 4. Och så general 5. 1, 2, 3, 4 och 5. Go, go. Du. Tänk om de här skotten träffade, vad heter det, varandra. Fatta modern faktion, vad coolt det hade varit. Detta var anledningen till att amerikanerna vann andra världskriget. De bara körde över tysken så att säga. Jaha. Fast de blåa vann. Ja. Lagom kaos. Vi klarar det här. Ska vi gå igenom alla enheterna då? Vi hade peasant, den var vanlig. Och du gjorde så att de still. Och sen hade du poacher. Och poacher är väl bara vanlig arrow, eller? Det känns som det är egentligen vanlig en archer som skjuter lite snabbare. Sen då får de möta Darter. Och det var Aztek-faktion skulle man kunna säga. I guess. Jag vet inte. Jag bara drar något ur. Och då förgiftar de. Ser man pilarna? Nej, man ser definitivt pilar. Nej. Oj. Du hade stort huvud. Så, boff. Och så hade du piken, det är ju jättebra mot hästar. Så vi drar in några hästar, hade vi några. Det är ju den i så fall. Vilka fina ponisar, na, finisar. Och då bara, hö! Tappar de sina pikes efter ett tag? Ja, de bara slänger dem och bara börjar slåss med händerna. Hur känns det här, Bosse? Du blev knockad. Vilka gulliga hattar de har ändå. Sen jättekonstig armor, för blir de skjutna i bröstet så dör de ju. Nej, det var... Jag, när jag kollade så trodde det var ett hål. Det är bara en liten... vad heter det? De är jättestarka pikesen nu.
Ja, nu är det bara Glenn Ove här. Han tror att han rider fortfarande. You can do this! Ja, rösten är som Glenn Ove som snubblar över en gammal häst där. Kom igen! You can do this! You can do this! Är det Glenn Ove? Ja då! Ja, ni, det kommer ju ta ett tag, sen så kommer de till spåna. Det var chariots också, de springer framåt och gör skada så. Nu ska vi se. Barrel roller har vi sett tidigare. Och boxar har vi sett tidigare också. Och barrel rollen är ju jädrigt mäktig ändå. Men det är ett suicide unit. Det blir Blue Victory. För att de här två, det är du, Dodge, och överlevde. Jag gillar den på något sätt, Barrel. Boxaren tycker jag så. Den är intressant så, men det är inte jätteroligt. Så, då har vi Flagbearer. Och det är väl du som gör att de utgår. Vi lägger några faraor där också. Och sen tar vi några Wizards. För det är väl att ni kutar snabbare. Yes. Här har vi Gandalf. Vad gör faraonerna då? Wow! Wow! Jag förstår inte riktigt vad ni gjorde, faraonerna. Så att vi gör så här. Ett gäng hobbitar. Det är de bästa jag vet. Kom igen! Run, fasta! De börjar dyrka! De börjar dyrka faraonerna! Det var faktiskt roligt. Det var faktiskt en kul... vad heter det? Attack, faraon. Noise. Chariot har vi testat. Wizard är egentligen ganska enkel. Det är ju bara liksom juff. Det körde vi förut. Men lightning. Oh, jädrar. Det var inte bara lightning. De exploduttar också sen. Woo! What are you doing to me, Gandalf? Då kan man göra riktiga saker om det är ingen grej, känner jag. Nice. Thor versus tank. Jag tror Thor dog. Okej, okay, tanken. Vi får ta en annan. Vi tar en samurai. Varsågod, Boff. Jag bara testar dig själv. Kan vi slänga mig av dig, eller? Nej, det var bara Mili. Och hej! Oh, hej och hov. Det där skulle bli intressant att se med lite flera på, tänker jag. Är det splash damage det där, tror jag? Hundra döttrö! Jag är en delegat! Hundra, hallå! Jag är så morsom! Han har bra sving i den där, alltså, när han väl träffar. Wow. A thunderbolt of lightning, very, very frightening. Ja, så kan det gå. Det var Thor. Thor. Tank, jag vill testa Superboxer. Då kör vi Superboxer versus Superboxer. Och det är egentligen jätte... aggressiva boxare. Goku-hår. Ja, det... Vi ska ju testa också ett avsnitt där vi kör allting mot Ice Giants till exempel. Se hur det går. De slåss. Dark Peasant. Som, kolla priset på dem. Det är liksom för mycket, så att säga. Oj, aj! Aj! Ja, hur? Varför? De slår varandra genom att dunka varandra i golvet, typ. Var tog den röda vägen? Han dog tydligen, okej. Okay. Jättekonstig enhet. Sen har vi Super Peasant. Oh, jädrar. Det gick snabbt, men de var verkligen super. De slogs ihop. Om vi gör så här då. Dark versus Super. Here we go.
Oh, jädrar. Det är liksom bara anime fight det här, alltså, my god. Hubble, hubble. De har blivit ett. My god. Vart är den andra? Det blev blå som vann där. Kära tittare, vad tyckte du om det här avsnittet egentligen? Nu har vi kollat på gubbarna. Vi ska återgå till kampanjen nästa gång. Eller vill ni hellre ha att vi kör... testar alla enheter mot till exempel Ice Giants eller liknande. Lämna gärna en kommentar. Tryck gärna tummen upp om du tyckte om det här. Vi ses imorgon och då blir det något helt annat. Hej då!